Välkomna tillbaka till Chevaleresque och vår roadtrip genom Sverige. Nu befinner vi oss i Värmland, närmare bestämt i Karlstad. Och vad gör vi här? Alltså vid det här laget så måste du ha lärt dig att alla landskap har något Chevaleresque att erbjuda. Värmland är ju inget undantag. Till exempel så finns här ett rikt arv gällande racing. Rally. Men sånt gillar ju inte du. Nej, men du gillar ju det. Ja. Jag vill också göra grejer som du vill göra ibland. Det är fint. Till vänster så har vi Värmlands operahus. Och idag ska vi få lyssna till Mozarts pianokonsert nummer 20. Men du, kan du inte berätta om några andra vi ska göra också? Ja, du menar dansbandskvällen i XR. XR-ad. Ja, men nu är vi i Värmland, Måns. Där säger vi XR. Kom nu så går vi på operan. Okej. Okay.